Procentuell gissning på att du får en fru efter Thailandresan. Ja, men det finns alltid 1%. Ja, okej, visst finns alltid 1%. 5%. Det finns en 97. chans att du får en fru i Thailand. Självklart. Alltså, Självklart, men jag ska inte till Thailand. 97 tror jag. Skänkligt eller? Men vad ligger den procentuella satsen? 12% skulle jag säga. Jag skulle säga 12%. Det är ja, sant. visst. Jag skulle säga 50-50. 13 då? Inte det redan? Nej, inte det. 13 är för mycket. 12 Alltså, skulle det komma en godisbrud som är topp 1 på alla sätt och hon vill följa med hem till Och säger typ såhär, Saki, men det vill inte hända liksom. Alltså, har det du händer varje Ja, men kväll. alltså, vadå, jourer på gatan, men det är en annan grej. Det är det här på Facebook. Hon på Gamla News då. Vadå, om jag skulle träffa på henne på gatan? I Thailand. Vem då? På New? Då är det Gamla fru. News. Då är det Ja, fru. vet vad? Ja, det ser jag. Hon skulle hon ha ett svenska. bra pris? Och Ja, lite. Men ja, fan. Du skulle kunna ge henne ordentligt. saknat Det ska jag kunna göra. Hon skulle tycka det är bra. Det ska jag nog kunna göra. Alltså, hur kul är det? Tänk dig själv. Det ska jag kunna göra. Och pumpa ensam. Absolut. Det är ingen du. Jag har pumpat ensam nu i 2 år. Alltså, de får inte kunna så mycket om Sverige. Det är inte bra. Jag förstår inte. Men det spelar ingen roll hur mycket hon kan egentligen. Hon skulle fortfarande... Vad håller du på med? Ja, precis. Det slutar alltid att man duschar iskallt hemma. Fan, han filmar alltid. Det är såhär 2 diskussioner. Okej, Mörren, chilla lite mer face-up på det här. Alltså. Ja, det är YouTube. Så är det lugnt. Ja, det är lugnt. Vad pratar ni om överhuvudtaget? Att köpa en brud? Jag vet mycket inte vad de kostar? pratar om. Vad kostar Jag vet inte vad de pratar om. Janne, vad kostar en brud? Om Mikael kan Så stänga Micke, av vad skulle kameran du ska jag tala om betala vad för det en brud? Vi har rätt mycket information. 50 000. Men det är inte inför kameran. Den är av nu! Nu är den av! Nu är den avstängd. Kameran är avstängd nu! Vad kostar det i Amsterdam? Finns det något intresse för kassen ikväll eller? Godis. Vi har inte lika mycket pengar. Ja, och jag tror jag kommer in här. Eller nej. Jag hade kunnat ta in mig i kassen faktiskt. Fy Nasse. fan vad kul alltså. Men då satsar jag bara 500 spänn den här gången. Clear Eyes då, eller? Det är rätt kul alltså. Men det har varit kul att gå på kassan. Jag är sugen på kassan. Kommer du Jag inte kan in? säga så här främst. Jag är all in. Det är för att du har dina kläder på dig. Jag kan köra roulette. Vi andra kanske inte har så mycket pengar som vi har. Jag kom inte in i förra fredagen. Jag hänger med på det jag kan. Sen var jag packad som fan. Det kan Lördag, jag förra lördagen. Då kom jag in. Då kom jag in. Det var då jag spelade vårt 1000 lök. Han trodde väl vi hade Eller 1000 spänn. Det är helt sjukt. Men alltså, jag kör så här. Jag kör roulette. Och så kör jag bågesfru. När vi Ja, står det. 100 lappar står han med 1000 Bra lappar. cash. Och han tror att